Tjena allihopa och välkomna tillbaka till en ny video. Som ni vet har vi varit i Mexiko och jag har köpt med mig en hel påse med massa roliga saker därifrån. Så basically han gick in i en matvarubutik typ, när jag inte såg, och köpte en hel påse med sig med grejer som vi nu ska smaka på. Och jag är lite nervös. Varför då? Det måste ju finnas massa goda saker i Mexiko också. Ja, han tar ju inte bara de goda grejerna tror jag. Eller vi får se. Så det här är alltså en testar mexikansk godis. Jag vet inte vad det är han har köpt, så att testar mexikanska grejer. Stoppa bara ner handen och så får du liksom... Får jag välja någonting? Ja. Gud vad läskigt. Det känns jätteläskigt. Det här var bra början. Vad är det här? Choklad. Ja, det här var godis. Nu är jag glad. Krakao. Så det här måste ju vara mexikansk marabou eller? Det ser ju lite marabou. Det ser ungefär ut som marabou den här med nötter kanske. Men vadå, det måste ju vara vad heter det? Är det pineapple också eller? Eller är det ost? Nej, jag äter inte frukt i mat. Dags att testa den. Kör vi. Kom inte ens in i det, mexikansk säkerhet. Oj. Vad annorlunda den såg ut. Att den ska se ut så här. Jag vet inte. Är det här rätt eller är det en gammal, Konrad? Jag vill inte äta en gammal choklad. Den ser jättekonstig ut. Den ser inte ut som choklad. Den är typ rutten. Vänta, jag måste komma. Finns det lite expiration date på så här? Alltså, säg att den inte ska vara så. Det luktar kattmat. Men alltså, det ser ju inte ut alls som jag förväntar mig. Det ser inte ut som det är på bilden. Det här ser inte likadant ut. Typ så här. Men det ser ut som en fossil typ. Eller så här, vi har hittat ja, en massa gammal... Ja, den ser ut som den är väldigt gammal. Är det mögel på den? Den luktar inte mögel. Nej, men jag kommer testa. Här, kanske det är utgångsdatum. 5 juni 19. Ja, men du är lugnt. Skål nu. Okej. Okay. Wish me good luck. Tänk om det är kattmat. Fast jag inte vet om det. Det här var inte alls gott. Jo, det var typ gott. Jag vet inte. Grejen är att det ser ju inte gott ut. Jag kan inte bestämma om den här gotten inte. Men jag vill inte ha fan, mer. Det var något hårt i. Det var jättegott. Det är nötter. Nej, det var pineapple. Tänk om... Ja, kanske därför jag tyckte det var gott. Jag älskar pineapple, men det måste vara liksom levande. Måste vara levande, ja. Nej, men det måste vara rått då. Rått. Jag orkar inte mer. Det ska inte vara choklad, det är det jag försöker säga. Okej, okay, på en skala 1-5, vad får den här då? Och smak så, alltså rent generellt överhuvudtaget, det är netta också. Och den med, så nu ser jag en stabil trea ändå. Nej, gud. Jo, men det här ska nej, jag äta, verkligen inte. Okej, okay, det var inte den bästa starten. Jag tog upp den här och jag såg majs. Vad är det här? Okej, okay, det här kanske inte är just mexikanskt, men jag har alltid velat äta Cheetos. Jag har alltid hört talas om det i massa så här, serier jag och allt. Vad är det för någonting som amerikanerna Cheetos snackar om hela tiden? Oh my god, jag har aldrig smakat det heller. Nej. Det är majs i alla fall tror jag, så det är majs i bakgrunden. Så att den ser ut så här. Åh jävlar! De ser jättestarka ut. Mexiko är ju verkligen känt för stark mat. Ska vi ta samtidigt? Ni får inte smaka! Jag har inte smakat. Jo, det nej, gjorde jag, du! Jag vred bara han på den. Han fuskar! Nej, jag gjorde med läppen. Jag ska bara vrida på den. Tumma upp om det där var fusk, okej? Okay? Det där är visst fusk. Ostbågar, du. Det här var ju gott. Men vet du vad ni smakar som? Ni smakar som ostbågar, men med barbecue-krydda. Mm? Det här var gott. Mm, det här var jättegott. Cheetos, allihopa. Boom! Mm. Okej, på en skala 0-5 älskling. Jag skulle behöva säga en 4. Jag skulle ha haft en annan smak, men jag tycker att de var värd en 3 på mig i alla fall. Mm. Nej, de verkar inte vara lika som chokladen. Men chokladen var god. Okej, men då tar jag dem som fan hoppar. Okej, då hoppar vi på nästa grej. Vad är det här? Coco Ritas. Jag har typ glömt vad jag köpt, känner jag nu. Men det är antagligen någonting med choklad. Det ser ju gott ut igen. De ser ju kul ut. Ja. De ser ju roliga ut. De ser ut som ärtor. Oj! Det luktar mint! Vad jävlar! Jättemycket! Det var väldigt otippat. Det var väldigt otippat. Jag har lite såhär julchoklad tänkte jag säga. De var skitfina. De ser nästan lite plastiga ut tycker jag. Skål. Skål. Kalle. Skål. Det här var jättegott. Nej men dude. Mm. Okej, det var ju... Okej, men det smakar precis som ett svenskt godis, jag vet inte. Och så får man fräsch andedräkt också. Och vi behövde det efter de här jävla cheetosarna. Ja, det behövdes verkligen. Mini-aktorna, vad ska vi ge dem i poäng, tycker du?
Jag kan ge en femma. Så det är ju lite tantgodis däremot. Ja, det är lite. Men det är så lite poppigare i Mexiko. Det känns som att påsarna är poppigare. Men alltså, de var väldigt söta, de var så här mina, tyckte jag. Bara grejen att jag är inte jättefan av mint i godis. Jag ska säga en trea. Alltså, jag kan äta den, men det är så här en trea. Det är ingenting jag skulle köpa själv om jag hade fått välja grejer, liksom. Takis har vi här nu. Takis original. Och så är det så här. Det ser ut som typ någon pipa. Oj, det ska vara stark. Jag skulle det. Vet du det? Ja, men för det är såna här, eller det blir såna här peppargrejer på baksidan. Det är läskigt. Men ja, de ser ut som såna här man har i glassar. Och nej, jävlar vad stark den här ser ut. Lova mig och kameran nu. Hela in i munnen. Och du ska svälja. Hela? Är det, ah, det ser ju hur stor den här är. Den är lika stor som i huvudet. Nej, den är inte lika stor. Den är lika stor som i huvudet, kolla. Jag älskar att du fick den största av ut för du hela. Vittar. Nej, nej, här, du. Nej, nej, nej. Alltså. Nej, men det sluta. Nej, nej, nej. Ge tillbaka den där. 3, 2, 1. Hör in med. Måste jag svälja? Ja. Jag behöver vatten, jag behöver vatten. Jag förstår inte. Gud vad skönt med vatten. Nej, jag känner att de var, jag känner inte så mycket smak. Jag tyckte de var bara starka. Jalapenos eller vad det nu heter. Nej, jag tyckte det här var jättegott. Jag skulle lätt ge den här typ en 4 alltså. 2. Möjligtvis. För grejen, det var inte lika hemskt som ettan. Det var ändå majs, men alltså den var alldeles för stark. Jag går in. Nu tog jag det snabbt när jag går in. Men det här ser jätteläskigt ut. Det har gått ut, kommer. Nej. Jag tänker inte äta dem här. Okej, ja, jag testar att äta. De här är för gamla, jag kommer inte äta det här. Det finns inte en chans. Alltså, Emma är skitstrykt på det här. Jag är jättestrykt, men alltså, de är en månad gammal och jag tycker inte kommer att jag ska äta dem heller. Jag måste smaka. Jag vill veta vad det är för smak. Ser ut som typ jättesmå donuts. Ja. Alltså, de ser ju goda ut, men... Jag har liksom transporterat de här genom halva världen. Donitas. Tänk om jag dör nu. Kom igen då. Okej, nu är det ingen gång att ja, men ta nu, smaka. Nej, men sluta, det skräms! Jag vill inte! Sluta! Det var jättegott faktiskt. Det är jättehemskt! Usch! Alltså, det är antagligen så jäkla mycket preserveringsmedel eller vad det heter i de där, så att det spelar nog ingen roll om de är en månad gammal. De är kanske lite ofärska, men... Lite torra gifflar. Du äter inte pela, men det är inte pela, den är gammal! Sluta, han fortsätter! Alltså, jag vill ju ge den mer, men den är fett torr alltså. Den var god, men jag tror att den här kunde vara liksom några nivåer till, så jag ger den 2. Alltså, den här har också gått ut, men den heter Hotkins. Jag öppnar den och så kommer jag äta den, för att... Alltså, jag tycker det är jätteläskigt med saker som... Det är som en pannkaka. De ser ju goda ut. Alltså, hade den inte varit gammal så hade jag ju lätt ätit den där. Men det är jätteläskigt att du ska äta den där. Åh, oh, Konrad! Nej! Alltså, jag vet inte om jag... Alltså, ni förstår inte hur det där luktar. Den luktar jättehemskt. Alltså, vad luktar den som? Alltså, jag vet inte. Men jag tror inte... Att det är för att den är gammal. Nej, jag tror inte det heller. Jag tror att det är någonting i det. Jag vågar inte. Jag klarar inte av det här, så lukten är bara för hemskt. Konrad, du kommer må dåligt efter det här. Vatten. Vatten. Det var så. Det där var inte gott. Vad får du för betyg? Ja, stabil etta. Etta, ingen nolla. Ja, vi skiter i nollan tycker jag, så att vi kör etta. Jag tror faktiskt inte den där har varit god, även om den var färsk faktiskt. Det är mycket kemikaliesmak. Sambritas chicharron. Och så är det avokado på den. Det ser typ ut som sådana här fläsksvålar. Mm-hmm. Så att, ja, men alltså jag hade kunnat, jag vågar det här. Det här vågar jag. Men det är ganska äckligt alltså. Det är ju sån här... Jag vet att han skulle bli så, han blir så va. Ta inte den här påsen, alltså usch, jag tappar typ andan där ett tag. Okej, du, ge mig en sån där och så får jag bara, jag vill inte ens... Okej, så att jag åt ju en hel, så betyder att Konrad måste äta en hel. Va? Jag åt ju en hel chips, alltså den starka, så betyder att Konrad måste äta en hel. It was at this moment that he knew,
he fucked up. Jag vet att han kommer ha jättesvårt för det här. Jag kommer inte ha lika svårt för de här. Men alltså, de ser väldigt annorlunda ut. Jag är uppvuxen med släktingar som alltid gått såna här. Ja, kan vi bara skåla bland annat här? Han måste äta hela nu. In i munnen med hela, som han sa till mig. Det var ganska gott. Det där var inte så farligt, du. Ja, men inte så gott. Jo. Det var inte värre än pannkaka. Ja, men jag tyckte det var helt okej. Men jag tycker såna här är helt okej, verkligen. Alltså, de kanske inte ser så bra ut, eller... Men de är inte helt okej. Ja, det där får en stabil tvåa mig, kan jag säga. 3,5 tror jag. Gud vad du är svår alltså. 3,5 typ. Okej, 4 då. Den får en 4. Här ser ut som något bra. Det här var färgglatt och roligt. Mest svenska jag kunde hitta i en butik. Ja, men typ att det känns så. Det känns lite så här som... Jag får kolla på bilden som filéhallon. Akta tänder. Mm. Det luktar oj, gott. Det här luktar jättegott. Det här luktar jättegott. Mm. Skål. Skål. Mm. Åh gud. Mm. Det var jättegott. Mm-hmm. De här var jättegoda. Herregud. Mm. Jag vill krama på sen. Nej, men de här smakar som... Men de smakar som typ geléhallon fast med andra smaker. De smakar inte hallon. Jag tycker det här var godare än geléhallon. Jag tycker våra kan vara så bäska ibland. Men det är någon konstig eftersmak. Den här är jättegod. Lätt att jag hade köpt den här igen. Så att de är rekommenderade. Kanske är så här femma från mig. Ja, samma här. Utan tvekan. Femma, femma, femma. Det enda som fått en femma än så länge. Men den ser ju fortfarande bättre ut fast den är lite knugglig än vad första chokladen gjorde. Den är lite kladdig alltså. Usch. Nej men gud, kolla! Det är helt rött alltså. Och något vitt. Det här känns väldigt läskigt. Okej. Okay. Mm. Oj! Hur kan det vara så olika? Jag tänkte såhär, det här var mycket bättre än vad jag tänkte att det skulle vara. Alltså det sjuka är så här att i början jag bara, lite skum konsistens. Men fan, det här är ändå rätt gott. Och så ser man såhär, ser jag ögonblom. Det var inte alls gott, det var inte alls gott. Jag skojar inte. Alltså, det är som... Betyg. Det var ju kanske rätt tydligt utspottad. En etta, inte över en etta. Alltså inte över en etta kan jag säga. Verkligen inte. Du då, vad tycker du? 3, 3,5 typ. Jag tycker det var, alltså... Jag förstår inte hur det kan vara en 3,5. Det var sista godisen för den här gången i alla fall. Och jag måste säga att jag kommer ju vara den som köper godis nästa gång. Nej, jag har bättre smak än Emma. Och jag tycker att ni får rösta där hemma vem som ska köpa godis nästa gång. Eller får vi ska hitta på och testa något annat kul. Jag ska göra det. Men vilket fall som helst måste jag bara säga ett jättestort tack till Tivi. För hade det inte varit för dem så hade vi aldrig fått åka till det här underbara landet. Och smaka på alla underbara maträtter. Och inte så underbart godis som vi fick smaka på. Det var verkligen en drömresa. Ja, men jag måste verkligen rekommendera Mexiko till alla där. För att när man bor i Sverige, i alla fall min upplevelse är så här, man ser inte Mexiko som någonting man åker och semestrar i. Men det var helt underbart. Jag är fett nöjd att vi åkte dit. Det är typ den bästa semestern jag har haft på länge. Ja, jag vill bara åka tillbaka dit igen nu. Om ni är intresserade av att själv åka till Mexiko så lägger jag en liten länk i beskrivningen så ni kan kolla in alla underbara hotell och allting som vi har. Och ja, det var väl typ allt för den här gången. Så glöm inte att ge oss en tumme upp.